Nu är de aktuella med nya skivan Efter allt. Men är de verkligen punkare? Och vad är punk egentligen? Du vet att luften den är gratis, den kostar inget alls. Så tror du verkligen att den är nyttig för din hals? Ja, det undrar jag också. Det är så jävla vitt begrepp tycker jag. För vissa är det liksom bara musiken verkar som, och för vissa är det här idealsnacket och det är attityd och hela den biten. Det är så, och jag vet faktiskt inte. För mig är punk ett begrepp, för i stort sett. Ulke kanske har något. Jag vet inte. I för sig så är väl jag kanske punkare kan man säga. Fast folk tycker nog inte att det är det eftersom man mer ser ut som en hårdrockare eller någonting. Tidigare hette de Strebers och sålde runt 5000 exemplar av varje skiva. Bättre gick det då de döpte om sig till Dia Salma. Första skivan, Gryningstid, har sålts i 50 000 exemplar, vilket betyder guld. Men kanske är det ett dilemma i punkkretsar att hamna på försäljningslistor och figurera mycket i media. Vi är nog det band som har sålt mest, fast ändå inte har blivit stora, tror jag man säger. Eller inte sålt mest, men jag menar... Minst omtalade för att ha sålt så mycket plattor i alla fall. Så jag vet inte. Vi håller oss rätt underground ändå. Ja, vi är fortfarande samma personer som vi alltid har varit. Jag har inte fattat fortfarande att den förra sålt så mycket faktiskt. Det känns fortfarande rätt skumt. Mm. Dia Salma har hållit en ganska låg profil det senaste halvåret. Med undantag för EP:n 100 kilo kärlek som de släppte i våras. 100 kilo kärlek låg på svenska försäljningslistan hela sommaren och hade en fjärde plats som bästa placering. Varför är Dia Salma så populära egentligen? Jag har ingen aning. Jag tror vår förra skiva kom precis när det behövdes en sån skiva. Så det var nog väldigt mycket tur och sånt, tror jag. Sen får man väl se. Jag tror inte... Nej, man får se ifall folk i den nya skivan. Den låter inte riktigt som den förra. Ja, den nya skivan skiljer sig mot den förra som enligt bandet var för trallig. Ja, den var för glad, fast ändå inte... Den är inte glad, men... För hurtiga melodier på något sätt. Lite för trallvänligt. Nej, den nya är ju faktiskt tyngre, det är den. För när vi satt och lyssnade en gång på gamla plattan, eller på Gryningstid, och då tyckte vi själva att den lät lite väl leksaksmusik, som vi kallar det för. Det var lite väl tralligt, som Ulke sa. Vem kan segla utan vinden? Vem kan skrika utan luft? Vem kan hata utan ångest? Vem kan älska utan lust? Kan du se genom väggen? Kan du höra någons röst? Kan du säga till någon annan att du behöver tröst? Den är längre bort än du tror. Jag vill vara lugn. Jag vill glömma bort. Nästa månad åker Dia Salma ut på Sverigeturné med starten 3 november i Köping. Så utrikes, den amerikanska dödsmetallgruppen Morbid